Här har vi en liten Kawasa, LP234 BK heter den här. En liten svart sak i plast gör att den är ganska behaglig i vikt och den tål lite andra miljöer om man kanske spelar på konstiga ställen där det är konstig fuktighet och lortigt. Soft och bra. Så, ungefär låter den. Mycket trevlig liten Kawasa. LP 234 BK finns på slagverkskompaniet.se.